havsfiske det är en mångfacetterad sport. Både vad gäller fisk, redskap och miljö. Och de arterna som vi främst tänker tackla i vårt första havsfiskeprogram, det är bara några av de hundratal som stryker fram längs våra nordiska kuster. Om fisket efter torsk, säg och långa, det vet vi en hel del. De här fiskarna, som förresten alla tillhör torskfamiljen, har nämligen länge utgjort basen i vårt moderna svenska havsfiske. Det är alltså när, var och hur kring de här arterna som vi nu vill förmedla till dig. Det är ett både likartat och varierande fiske som förhoppningsvis ska ge dig en god grund att stå på i ditt fortsatta och framöver kanske vidgade havsfiske. Havsfiska, det kan man göra längs hela vår kust. Några platser är dock klart bättre än andra och till dem hör Öresund, som i närmare 50 år varit tummelplats för fisk och fiskare. Sin verkliga storhetstid som sportfiskarina upplevde sundet under 30, 40, 50 och tidigt 60-tal. Då samlades i norra delen av sundet storviltfiskare från hela världen för att matcha tidernas kanske förnämsta sportfisk, den blåfinade tonfisken. Så här kunde det se ut på 50-talet. Tonfiskar i vikt mellan 50 och 500 kilo strök helt nära land. Många heta duster utkämpades under sensommar och höst. Och med tanke på dåtidens redskap så är Öresundsrekordet på 372 kilo imponerande. Numera är det dock vinterfisket som gör fisket intensivt i sundet. Och den främsta orsaken till det är stortorskens invandring under den mörka årstiden. Tidigare så var detta ett fiske som ägde rum från Limhamn i söder till Kullen i norr. Och det var ett fiske från stora turbåtar där man många gånger med armbågslucka och stort gemyt fightades om och med bjässar runt 20 kilo. Särskilt många fiskar togs runt Ven och Mellandskrona som utgångshamn. Under de senaste 4-5 åren har dock fisket ändrat karaktär. Och idag är fisket bland annat på grund av miljöförstöringar till stora delar koncentrerat till vattnen norr om Helsingborg. En annan mycket viktig faktor till fiskets stora lyft i sundet är småbåtarna. Utrustade med dagens moderna navigationsutrustning är det under normala väderleksförhållanden idealiska att jaga sundets torskbulor med. En torskbula förresten är Öresundsfiskarnas uttryck för fiskstimmets markering på ekolosremsan. Fiskejournalens videoteam befinner sig idag i Domstens hamn. Och jämte mig så har jag en samling exklusiva svenska storfiskare. Närmast mig så finns Stefan Ekberg. Han är svensk rekordhållare på torsk, 26,6 kilo. I mitten står Dan Frid som toppade statistiken 1982-83 med en torsk på 23,1 kilo om jag minns rätt. Och längst till vänster finns Ulf Stare. Förmodligen har ingen svensk tagit så många stora torskar över 20 kilo som Ulf har gjort. De här killarna ska bli våra guider ute på Öresund. Men innan vi lämnar hamnen här så tycker jag att de ska få ge oss lite grann av när, var, hur i det vintriga Öresundsfisket. Och de flesta frågar väl sig, var finns de stora
Och då tycker jag att det ska Stefan Ekberg få berätta, som har tagit den allra största. Ja, jag fick min torsk 1979 i Laradshålan, så kallad håla. Det är, man kan säga det är en slänt som går ner till cirka 40 meters djup. Och den tog jag från en turfiskebåt, och det var innan vi själva hade skaffat egna båtar. Och det tog en kvart, 20 minuter att väva hem. Vad tog du den på för utrustning? Jag tog den på en 30-pounds-utrustning, eller 15 kilo, 0,55 lina. Så det är även Europa-rekord i den klassen och står sig fortfarande efter 5 år. Och jag använde en kullenpilk med en så kallad röd lysmask. Dan, du gjorde ju ditt bästa förra året för att slå Stefan här. Du kom i närheten. Hur kändes det? Jo, det känns väl alltid fint om man får göra mina slag fisk. Ja. Har du fått ytterligare fiskar i närheten av 20 kilo? Nej, inte riktigt. Nästan. Ja, Ulf, du som har härjat här ute väldeliga. Hur går du tillväga och när är det bäst att fiska här ute? Bästa tiden kan man säga det är från mitten av december. Sen så kan man hålla på ända in i mars. Sen är det mycket beroende på väder och vindar. Så vidare. Men det är chanser att vara varannan dag hela tiden nog. Gångtiden ute i fiskeplatsen är väldigt kort, ja? Ja, med våra båtar så når vi Laradshålan, så man måste säga det bästa stället på cirka 10 minuter. Våra båtar, det är de här småbåtarna då? Ja, jag, Stefan har en Örnvik och jag har en Crescent Bamse. Vi båtar. Kan hålla cirka 20 knop när det är fint väder. Båtar i 5 meter storlek? Ja, just det. Hur länge har ni hållit på med det här småbåtsfisket här nere? Jag själv började för 4 år sedan. Och fiska här. Då var man ju pionjär här nere? Ja, det kan man inte säga. Hade man ju tröttnat på att stå på turbåtarna. Det är alltid roligare att kunna gå ut själv och vara sin egen skeppare. Mm. Har du själv utvecklats som fiskare också under de här 4-5 åren? Ja, det måste man säga. Sen har man lärt sig väldigt mycket om bottentypen här ute och hur det ser ut på botten. Ja, hur ser du ut det? Ja, det är många kanter och bergtoppar och sådär. Det är där torsken står på kanterna. Ja visst, på kanterna och på topparna. Ni talar om torskbulor här ute. De här torskbulorna då, är de olika i storlek under säsongen? Ja, det kan vara väldigt olika som det är ibland. Så kan de vara 6-7 meter höga och ibland så kan de knappt synas på lodet, men det är torsken nog. Mm. Men det kan vara en stor torskbula här i januari lika väl som i mars. Ja visst, det är klart att chansen är större i december och januari, för då kommer fisken in. Sen blir det ju gradvis sämre och sämre alltså. Men även i februari och början på mars kan det finnas mycket fisk här ute. I en sån där bula, är torsken av samma storlek eller varierar det mycket i vikt? Man kan säga att storleken ligger mellan 5 och upp till 25-30 kilo som allra störst. Alltså det är sådant gap det? Ja det är det, men man kan säga att de flesta ligger nog över 10 kilo som det är just nu i alla fall. Förr var det mer småfisk, men senare åren har det blivit mer och mer stor fisk, konstigt nog. Är fisket lika bra på de olika platserna här, eller vad föredrar du själv? Ja, det varierar väldigt, men just nu i vinter har Laradshålan varit bäst. Det är nästan det säkraste stället, men det kan det vara så att ett ställe det är bra ena året, sen kan det vara helt värdelöst det andra året. Har du någon aning vad det beror på? Nej, det vet man knappast, men det är inte ens så att fisken drar sig längre än längre norr på. Så att de gamla välkända platserna nere vid Ven, de är inte alls så bra nu för tiden? Nej, så. Det finns knappt någon fisk i Aston. Stefan pratade här om att han använder en utrustning i 15 kilos klass. Är det vad du förordar ja, också? Ja, det är just precis sådana utrustningar. Mm. Och pilkarna, ska de se ut på något särskilt sätt? Ja, det bästa är en rörpilk. Mm. Men linan den är lite grövre än 15 kilo va? Ja, vi brukar använda 0,6, det är inte för att det är svårt att få upp fisk, men det är just för bottennapparna. Använder man 0,50 då sätter man säkert 10 pilkar per dag alltså. Och det är ju rätt så både dyrt och jobbigt att göra det. Ja. Några andra tips att tänka på innan vi startar nu? Ja, det gäller väl att vara snabb. Fiska så effektivt som möjligt. Mm. Var snabb, du menar? När torskbulan uppenbarar sig så är det dags att släppa in. Några meter fram när man båter mot strömmen, ja. Sen är direkt.
När fisken är krokad gäller det för andra fiskande ombord att snabbt ta hem sina grejer så att det inte blir trassel. Den hårda strömmen gör fisket extra tungt. Och för att underlätta drillningen behöver skepparen ibland med motorns hjälp hålla upp båten mot fisken. Ibland kan man lura sig rejält på fiskens vikt. I ström på 2-3 knop kan en 5 kilos kännas lika tung som en 15 kilos under lugna förhållanden. Det är alltså många gånger de yttre omständigheterna, ström, vind, djup och bottentyp som är avgörande vid val av redskap och inte fiskens vikt. Den framgångsrike bottenpirkaren har hela tiden god bottenkontakt och fiskar inte med mer lina ute än vad som är absolut nödvändigt. En effektiv pirkmetod är att frikoppla spolen och reglera bottenkontakten via tumpress på spolen. Varje gång spöet höjs och pirken lyfts från botten sätts tummen hårt på spolen så att inte linan matas ut. Kolla botten efter vartannat lyft genom att långsamt sänka spötoppen mot vattenytan och lätta på tumpressen. När botten hittas så lyft spöet med tumpressen på igen. Tekniken kan vara tröttande, men den är mycket effektiv. Nu har det gått lite mer än en månad sedan vi senast fiskade ihop med Ulf Stare. Under den tiden så har han lagt 8 20 kilos torskar till sina tidigare 10 torskar över 20 kilo och har alltså totalt fångat 18 torskar över 20 kilo. Två utav de här stora torskarna under den senaste månaden har vägt över Stefan Ekbergs gamla svenska rekord på 26,6 kilo. Vill du Ulf ge oss lite korta fakta om de här granna fiskarna? Ja, den första rekordfisken tog jag ute på ett ställe som vi kallar Nordpolen. Lägger cirka 5 minuter överifrån. Det var den 27 januari. Stod enorma svim på Nordpolen. Ligger alltså på västkanten av djuprännan här. Ja. Och jag tog den klockan 8 på morgonen. Och den vägde 27,5 kilo ombord på den danska turbåten Skuld. Vid vägning sen vid 4-5 tiden på eftermiddagen vägde den 26,8 kilo. Den var 1,30 lång och 92 runt duken. Då slog du alltså Stefan med 2 hektar då? 2 hektar, han kontrollerade mycket noga. Det gjorde han? Ja. Ja, och sedan så gjorde du det verkliga lyftet, Öresundsrekordet. Ja, det var i mitten på februari ute på ett ställe vi kallar 41 meter. Det är en av de nya ställena vi hittat i vinter. Den tog cirka klockan 13 och tog cirka 20 minuter att få upp den. Linan låg under en av de danska turbåtarna, den största av dem alla, Bonavista. Ja. Och det var vissa problem, men det gick bra till slut som tur var. Hur lång tid tog det för dig att få upp den? Cirka 20 minuter. Den satt bra? Den satt bra, ja. Det här intensiva fisket som har varit här, och det har ju också varit helt unikt med dessa storfångster. Har de tillfört ett fiske något nytt? Det har det absolut gjort. Vi har hittat många nya platser. Och vi har givetvis finslipat tekniken lite ytterligare.
Man ser alltid något nytt av varje tur. Ni har ju också haft väldigt fint väder. Jag menar, det har inte blåst någonting alls. Har det betytt någonting? Ja, det har absolut gjort. Februari månaden har varit helt fantastisk. Det har nästan gått att fiska alla dagar. Det har knappt varit någon dag det blåst mer än 10-12 sekundmeter. De flesta dagarna har nästan varit lugnt. Om man skulle titta i din egen fångstjournal, hur ser den ut i år? Ja, från och med december har jag tagit strax över 100 torskar över 10 kilo. Oj då. Och totalt, hur många fiskar över 10 kilo har du då? Jag har cirka 250. Ja, och det är alltså under de här 4-5 åren som du har fiskat från småbåt? Ja, och dels en del innan på turbåtarna, men det allra mesta givetvis från småbåt, minst 90%. Den här fisken på 31,5 kilo som du tog där ute på 41 meter som du kallar det. Var du ensam där ute eller låg det många andra båtar omkring? Nej, det låg många andra turbåtar. Det kom upp fler stora fiskar. Danskarna fick på 26,5 och 27 kilo. Ja. Och så låg det några svenska småbåtar förstås? Ja, de tog en del. Vi tog 18 stycken över 10 kilo den dag på 3 man i min båt. Och de andra 3 båtarna fick oss cirka 30 torskar över 10 kilo. Så vi hade totalt cirka 50 över 10 kilo på 4 båtar. Det var helt enormt fiske. Var det någon annan som fick chansen att släppa pirken i den här stora torskbulan som du tog din? Ja, min fiskekompis Ralf Nilsson, han var med. Han tog en torsk på 25,7 i december månad. Han släppte i samtidigt då givetvis. Han fick en på 7 kilo precis samtidigt. På 7 kilo? Ja. Så att, det är mycket slump det hela, vem som får den största. Och det bevisar ju då att det står fisk utav väldigt blandad storlek i de här bulorna. Det gör det ju absolut. Absolut. Ja, okej. Okay. Ska vi göra ett nytt trajande idag? Det är ju lite annorlunda väder nu. Ja, det får vi göra. Att drilla fisk är ett bra sätt att hålla sig varm. Men det gäller också att bevara värmen mellan nappen. Kläder därför genomtänkt. Ovanpå eller under regnstället ska man givetvis ha flytväst eller flytjacka. Och under det här plaggen är polarställ eller termoplagg praktiska. Det värmer och det skyddar mot fukt. På fötterna har exempelvis Ulf Stare 2-3 nummer för stora gummistövlar plus 3 par sockar, inklusive polarsockar. Och händerna döljer han i fingervantar plus gummihandskar eller i så kallade fiskevantar med polarull i. Huvudsaken är oftast en polarhuva som väl skyddar både hals, nacke och hjässa. Tjocka kläder och kyla gör att man rör sig klumpigt i båten. Tänk därför på att halkskydda durkar och däck, som på grund av isbildning annars kan vara glashåla. Ja, fan du! Ulf Stare och Stefan Ekberg pratade tidigare om att de använde ICFA-klassade 10- och 15-kilos utrustningar i sitt havsfiske. Och det där är utrustningar som duger alldeles utmärkt även till fisket efter säg och långa. Och det är förresten redskap som duger till det mesta som simmar omkring i nordiska vatten, om man nu undantar de verkligt stora hajarna och om det skulle uppenbara sig en tonfiskare uppe. En sådan utrustning, alltså ICFA-klass 10-15 kilo, fast i senaste tappningen, det är just vad jag håller i min hand här. Rullen, den ska rymma
200-300 meter 050-060 lina. Och du ska se till att det är en bra spole och att rullen har en fin slirbroms. En god sak på rulle det är naturligtvis om du kan skifta spole snabbt, och det gör du på 10 sekunder med den här rullen. Då kan du ju utan vidare ha en spole i reserv med annan lina, Takron till exempel. Vad som också är viktigt det är att det är ett rejält vevhandtag, och den här rullen den lägger upp 70 cm lina på en vevning. Ett havsfiskespö det är inte byggt för att kasta med, det är byggt för att drilla och pumpa upp fisk med från djupet. Ofta så är spöet 7-7,5 fot långt, det blir alltså 2-2,5 meter. Det är tillverkat av glasfiber eller som i det här fallet av en blandning av glasfiber och grafit. Det gör spöet väldigt lätt och det är inga problem alls att stå och fiska vid en reling hela dagarna. Ett havsfiskespö är ofta delbart i handtaget. Och det är viktigt att de här delarna är låsbara sinsemellan med en låsring på det sättet. Det gör att de inte går att vrida i förhållande till varandra. Tittar vi ytterligare på handtaget så består övergreppet i detta fallet av gummi. Det ger gott grepp. Det kan även vara kork. Det är lätt att hålla rent. Nedtill så är det också gummi. Och här har vi en ändbutt som är löstagbar. Under den så finns det en metallsko som man kan sätta i ett spöbälte, vilket underlättar fighten när man har med stor fisk att göra. Framöver på klingan så har vi ju öglorna, och i det här fallet så består de av hårdförkromad mässing. Det är ett gott material som står sig bra. Ett alternativ är att man har rulltrissor på spöet. Det minskar nämligen linfriktionen, och det kan vara bra när man har att göra med stor och snabb fisk. Öglorna ska vara många, och toppöglan den är faktiskt på många spön även i 10-15 kilos klassen utav rulltrissetyp. Linan är förenad med pirken via ett kullagerlekande som är det särklass bästa lekandet du kan ha. Den här pirken är en så kallad rörpirk. Och den fiskar effektivt där djupet är stort eller strömmen går snabb. En annan typ av pirk är den här breda. Den sjunker långsammare och ger stora blänken ifrån sig. Det gör ju att den uppmärksammas bra. Men överhuvudtaget så ska du ha en god uppsättning utav pirkar i olika färger, former och vikter. Då kan du fiska effektivt under alla omständigheter. Kattegatt kallar man i dagligt tal vattenvidden norr om Öresund och upp till en linje mellan danska Skagen och svenska Marstrand. Norr därom tar Skagerrak vid. Kattegatt är i jämförelse med Skagerrak ett grunt hav. Maxdjupet är cirka 100 meter. Längs den ostliga sidan, svensksidan, drar som en väldig flod, ibland djup och snabb, ibland grund och bred, den baltiska strömmen med Östersjöns spräckta vatten fram. Vattnets ringa salthalt gör bland annat att vi längs Hallandskusten inte hittar samma artrikedom som längre norrut i Bohuslän. Kommer man däremot väster om strömmen, ja då kan man ha ett mycket givande fiske. Och det är här Kattegatts mest berömda fiskeplatser finns. Rödebank, Middelgrund, Fladen, Kummelbank. I Kattegatt ligger också åtskilliga fartygsrak på fiskbart djup. Och det är mot några av dem och mot grundbottnarna som vi nu ska låta våra ändtackel segla ned. När ett vrak är legat på havsbotten ett tiotal år är det i regel en enastående fiskeplats där man kan praktisera de flesta havsfiskemetoder. Oftast är det bäst att ankra och ankra upp noggrant. Den idealiska positionen är när vraket ligger snett, helst bredsides under den egna kölen. Fiskarterna intar ofta olika positioner i, runt och över ett vrak.
I skrovets mörkaste och mest svårtillgängliga delar kan det största och mest eftertraktade byte, havsålen, eventuellt tala till. På samma nivå finns en annan glupsk om än inte ljusskygg fisk, långan. Och oftast blir det den försiktige nappare som tar ett bottenbjudet bete. Långan är en stark och långsmal fisk som kan bli cirka 2 meter lång och väga 35 kilo. Den är rovgirig och kalasa gärna på mindre släktingar inom familjen samt dessutom på kräftdjur, flatfisk och bläckfisk. Och bläckfisk är följaktligen ett utmärkt ang vid långa fiske. Olika fiskar gillar olika ang. Genom att variera agnet så ökar du artrikedomen. En del fiskar föredrar mindre agn, typ mussla, andra arter större agn, exempelvis hela fiskar. Delvis anpassas agn och krok till fiskarnas storlek. Skär agnet i strimlor, i tvärsnitt eller i filéer. Agna med omsorg och byt agn ofta. Urvattnade agn fiskar då. Sen kan det ju vara så att torsken inte alltid fattar att man agnat för långa. Men det förlåter man gärna i det sånt här tillfället. Den här bångstyriga långan togs på en tafs av glidtackelmodell. Glidtacklet är den vanligaste tafsen vid fiske från ankra båt och när man söker bottenfisk. Som regel är tafsen 180 cm lång och av nylonklädd vajer eller grov nylon. Här löper tacklets övre del genom en glidbom i vilket sänket är placerat. Finessen med en glidbom är att fisken kan snappa upp agnet utan att känna motstånd från sänket. Bottennapp är vanliga vid vrakfiske. Genom att förbinda bom och sänke med en tunn lina, så kallad bräcklina, mister man bara ofta sänket vid ett bottennapp. Agn och krok anpassas i storlek till varandra. Kontrollera alltid krokens skärpa innan du låter ändtacklet gå över bord. En idealisk havsfiskekrok ska vara kort i skaftet, bred i gapet och ha lång spets. Helst bör den ha hullingar på skaftet, vilka håller agnet på plats. Kroken bör vara gjord i rostfritt material samt vara flatslagen i böjen, vilket ger extra styvhet. Nu finns tyvärr inte denna idealkrok, men till långa fisket kommer man långt med en 6-8-0 och shajkrok. Paternostertacklet är en annan vanlig tafs, särskilt vid fiske från drivande båt. Som regel görs tafsen av nylonlina och med fjäderflugor eller agnade krokar som upphängare. Ett paternostertackel avslutas alltid med ett sänke eller pirk. Kombitacklet här är delvis en kombination av de båda andra tacklen. Pirkens trekrok har resats med en kortare tafs vars enkelkrok agnas.
tafsen eller rentacklet ska fungera som den starka länken mellan fiskaren och fisken. Det ska tåla såväl skavning mot vrakrester som skarptandade fiskgarnityr. Tafsen är också den som man ska kunna greppa tag i och föra fisken inom räckhåll med. Och inte minst viktigt, den ska hjälpa till att presentera betet på ett aptitretande sätt. Och med välgjorda tackel, rätt slagna knutar och väl valt agn kan man som Stefan Ekdahl dra det mesta till ytan. Jag har fått en i norra hamnen i Limhamn. Det är min andra stövel i mitt liv. Men det är inte bara från turbåtar som man kan fånga stor långa. Det har domstensgänget med sina småbåtar bevisat med 15 kilos fiskar från Kattegattvraken. Och det har inte minst göteborgaren Arne Olsson klargjort med sin rekordlånga på över 24 kilo. Den togs under massfisk ute på Lubbegrund, sydväst Paternosterskären. Paternostercup är en småbåtstävlan i det här vattnen väst Mastrand, första veckoslutet i juni varje år. Då samlas hundratals småbåtsfiskare för att pröva lyckan och byta erfarenheter i det fiskrika vattnet. Mycket av charmen med havsfiske här ute ligger i artrikedomen. Du vet aldrig med säkerhet vad du krokat och vad som kommer att visa sig ytan. I Paternoster Cup fångades både år 1983 och 1984 18 olika arter. Och då ska du veta att artrikedomen är betydligt större längre fram på säsongen under sensommar och höst. Då har man närmare ett 50-tal arter att välja på. Anledningen till artrikedomen i Skagerrak är den jutska strömmen, en ostlig utlöpare av Golfströmmen. Dess salta vattenmassa träffar i Paternosterregionen den svenska kusten och drar med sig in många intressanta och storvuxna arter. Här har bland annat spöfångat sillhaj på över 72 kilo i augusti. Hur hittar man då ut i fiskeplatserna, till sandbottnarna, klippgrunden och vraken, om man inte kan ta landmejar? Jo, fortfarande bra med hjälp av sjökort och skärgårdskortet ska det vara, samt kompass och ekolod. Men moderna och relativt billiga navigatorer har under senare år förkortat fiskplatsletandet och därmed ökat den effektiva fisketiden. Allt du behöver göra är att mata din navigator med position för planera rutt och den för dig dit. På vägen kan du fortlöpande avläsa aktuell position, kurs och fart. De flesta navigatorer har dock betydligt fler funktioner som du kan ha glädje av. Den som är intresserad av att se hur en vanlig standardbåt
förvandlas till en genomtänkt sportfiskebåt och mycket att hämta i FJ-båten Osterkupp. På den skandinaviska halvön från Smygehuk i söder till Nordkap i norr så finns det massvis av fina kust- och havsfiskeplatser. Fisket det varierar naturligtvis beroende på sådana faktorer som salthalt, strömmar, djup och vattentemperatur. Ska vi nämna några av de pärlorna som kust- och havsfiskaren har tillgång till så kan vi ju tala om stortorskfisket i Öresund och uppe vid Lofoten. Vi kan prata om långorna på Norges sydspets och naturligtvis långorna över vraken i Kattegat. Men det finns också bleka och säg. Sägen den förknippar man kanske dock främst med Norges västkust och framförallt vattnena runt Bode där flera exemplar mellan 10 och 25 kilo har tagits. Och det är just där uppe vi nu befinner oss, kanske vid den mest kända platsen av alla, vid Saltstraumen, 6-7 mil norr om polcirkeln. Det är de här virvlande vattenmassorna vi nu ska söka, sägen främst, men hoppas naturligtvis på många andra arter. Saltströmmen är en mäktig tidvattenström som förbinder två djupa fjordar i Norge. Den är cirka 3 kilometer lång och mellan 150 och 200 meter bred. Och när strömmen är som starkast här, då drar de här virvlande vattenmassorna fram med en hastighet av 28 knop. Jag sa 28 knop.
Lofoten, vattnen och Saltströmmen har alltid haft en speciell klang i nordiska fiskares öron. Men ekot från tunga fiskkroppars duns i däcksplankorna där uppe i norr har numera nått vida ut över världen. Vi fiskade sålunda i lag med ett gäng duktiga havsfiskare från Unjersey när vi var uppe. Och som lokal guide hade vi Kurt Wärli, skeppare och mångsysslare från Rognan i Nordnorge. Att Kurt visste var fisken fanns och att Jersey-killarna kunde det här med havsfiske blev vi snart varse. Ja, Kurt lät nästan som ett levande ekolod när han förde oss från fiskeplats till fiskeplats och beskrev hur botten såg ut under kölen. Sägen finns över hela Nordatlanten. På svenska västkusten uppträder storsägen nära land, främst under vinterhalvåret. 12 kilo sägar har spöfångats där. Men här på norska kusten, med djupt och salt vatten samt starka tidvattenströmmar, finns det nästan inom kasthåll året runt. Såväl sägen som dess kusin Blekan är stimfiskar som uppehåller sig i de fria vattenmassorna. Det lever främst av kräftdjur och sill som de söker från ytan och ner till botten på flera hundra meters djup. Spottfiskaren träffar oftast både arterna över strömsatta klippbottnar eller vrak på djup runt 40 meter eller därunder. Det huserar det från botten och högt upp i vattenlagen. Vanligen så fiskar man säg och bleka med paternostertackel och pirk i ändan. Och är du ute efter det stora så gör tacklet av någon 80 mm nylon. Bra upphängare i gummimaskar i olika färger och storlekar. Säg och bleka fiske är inget slöfiske. Eftersom det jagar på alla djup gäller det snarare att vara extra aktiv. Låt betet sjunka till botten under tumpress med täta utsläpp. Viva sedan etappvis och snabbt upp betet halvvägs till ytan. Låt det sedan åter, under tumkontroll, långsamt sjunka mot botten. Upprepa det hela tills fisken sitter där. En given fördel när det handlar om fiske på stora djup är att ha linor med liten töjbarhet. Där kronlinan är en sådan lina, vajerlinan en annan. Med dem registrerar man nappen betydligt bättre i jämförelse med monolina. Dakron och vajerlina är dock betydligt känsligare för skador än nylonlina. Stora delar av vårt fiske bedrevs ett par spinnkast från land. Och där höll inte bara storsägen till, utan också stortorsken. Och det är mitt i sommaren. Apropå det så är tidernas största spöfångade torsk, även den en junitorsk. Den vägde 44,79 kilo och drogs utanför Amerikas ostkust 1969. Men även den torsken blev liten om man jämför med torskarnas torsk. Är nästan 96 kilo tung bjässe som år 1895 i maj handlinefångades utanför USA. Yes, it was. Go. No trouble. No.
blue shovel. That's a good one. That's either a halibut or a big cold fish. Can we venture in an answer, please? Do you want a bottom? I've just let it down. It hit it hard. That's what I'm lost. What do you see? What do you see? Don't come off, baby. He's got it on again. Jösegrabbens vackra bergstorsk på 19 kilo fick vår skeppare Kurt Färli att tända till ordentligt på spöfiske. Och det resulterade, strax efter vår avresa, i ytterligare en stor sommartorsk. Denna gång med snudd på vågens 33 kilos markering. Sägens kropp är muskulös och har snabbsimmarens karaktäristiska spolformade skepnad. Den är grå i tonen och skiljs från den mer mässingsgula blekan främst genom en ljus, rak sidolinje. Maxvikten ligger runt 25 kilo. Sägrekordet på spö ligger lite över 21 kilo. Och vad kan nu denna väga? Well done, Chris.